Var tredje bil som säljs i Stockholm idag är ju en elbil eller laddbar bil på ett eller annat sätt. Och det är såklart att då ska inte laddmöjligheterna bli det som hindrar någon att skaffa en elbil. Det är viktigt att ställa om till el- och hybridbilar som en del av att nå FN:s klimatmål 2030. Så att mina barn och deras barn kan ha en framtid. Stockholms stad har ju väldigt ambitiösa mål när det gäller klimatet. Och en förutsättning för att man ska nå dem är ju att transporternas utsläpp blir betydligt lägre. Redan idag är var tredje bil som säljs laddbar. Men det måste bli än fler elbilar på Stockholms gator för att vi ska klara våra mål. Stockholm Parkering har ju 2100 laddplatser och det är klart flest laddplatser i Sverige. Och under de kommande 3 åren kommer vi mer än fördubbla detta. Så att om 3 år så räknar vi med att ha 4800 laddplatser. Vi erbjuder Stockholm Parkering ett skalbart laddsystem där de kan växa med flera av våra Chargestorm Connected dubbelladdare och också lastbalansera dynamiskt med vår nanogrid-lösning som är skalbar upp till 500 laddpunkter. Och det är inte bara laddstolpar utan det är också lösningar som portaler och administrativa verktyg. Och genom ny teknik så har vi lättare då att kunna bygga ut med väldigt många parkeringsplatser och samtidigt då lastbalanseras. CTEC är ett bolag som drivs av innovation och vi vill ju hitta nya produkter för våra kunder, till exempel partners som Stockholm Parkering och jobba ihop med dem för vad är deras behov. Och om det då finns andra konkurrenter som kommer med nya typer av produkter, ja då blir vi ju sporrade att hitta hur kan vi göra det här bättre än vad de gör. Det är roligt att vara i en bransch som är under snabb tillväxt. För oss är det såklart väldigt viktigt och vi är väldigt glada över att vi kan bidra till en bättre miljö även framöver. Så att vi kan säkerställa att Stockholms fantastiska värden med en god livsmiljö även kan upplevas om 20-30 år.